Skitbra humör. Det är jävligt kul att vara i Västerås också. Man försöker alltid hitta på någonting som man kan skämta om som är så här lokalt. Men vad fan? Det finns ju ingenting härifrån. Det finns ingenting. Man kollar så här, ja. Man brukar gå in och liksom, ja men jag kollar liksom vad de har för kändisar. Vad fan, ni har liksom Marie Picasso, Linda Rosing och Filip Hammar. Han är ju inte ens härifrån. Vad fan är det? Hur illa är det ställt om man försöker claima någon som inte är från en stad? Och den är Filip Hammar. Då är det jävligt dåligt ställt med kändisarna från orten. Han är ju för fan från Köping. Vad fan är frågan om? Köping känner jag för övrigt till väldigt väl. Det var det jag blev av med oskulden. Eller i Munktorp om man ska vara petig. Men jo då, för fan. Och Munktorp ligger väl helt i linje med hela andan i Västerås. Det är liksom, det är Sveriges sjätte största stad. Det är det inte, det är Sveriges största bondhåla. Det är det det är. Det är liksom den största stan där folk fortfarande kommer med epatraktor till korvmojen och så här, åker några varv. Så är det dags, power meet. Inget att skämmas över. Man ska bo i en bonhåla. Det är underbart. Jag lever ju i större delen av mitt liv i olika bonhålor. Det är ju ingen snack om den saken. Bara för att jag råkar ha en lägenhet i Stockholm. Jag är ju aldrig där liksom. Och den ligger ju för övrigt i Vällingby som är liksom en bonhåla i stan. Så att det är samma grej.